Suveränitet och nationalmusik, kammarorkester. Jag tar för mig själv nästa kuvert. Det är det som det står en liten elva på och bunten börjar betänkligt tunnas ut. Tiden lider och motiveringen lyder som följer. Spännande slagverksmusik från 30- och 40-talen fram till idag presenteras av en utomordentlig ensemble. Och därtill lysande upptagen på en av de allra första inspelningarna som har gjorts direkt för kompaktskiva av Kromata-ensemblen. Skivmärket är BIS. Mikael Bergek har varit musiktekniker och vi ska be Martin Steisner komma fram och ta emot priset.